I den här videon visar jag vad du kan göra om din soptunna luktar illa. Det bästa är att först rengöra soptunnan. Men om en stund ska jag visa dig en annan mirakelprodukt som du kan lägga i soporna så att de inte kommer att stinka längre i framtiden. För att rengöra soptunnan ska vi nu göra ett rengöringsmedel av lite vatten och vinäger. Jag har en liter vatten här och tillsätter en halv kopp vinäger. Använd sedan detta rengöringsmedel för att rengöra hela soptunnan. Det bästa är att hälla det i soptunnan, ta en svamp och torka av sopkörlet ordentligt så att det blir helt rent igen. På så sätt dödas de flesta bakterierna och soporna kommer inte längre att stinka i framtiden. Naturligtvis kan du också göra den här typen av rengöring regelbundet, men jag ska som sagt visa dig ett annat knep som du också kan använda för att binda lukter ganska enkelt. Det finns en huskör som du förmodligen redan har hemma. Och om du inte har det bör du definitivt ha det i framtiden. Och det är bakpulver, eftersom bakpulver binder lukter och därför kan du använda det perfekt i din soptunna. Jag har nu 1-2 matskedar bikarbonat i den här lilla skålen. Beroende på hur stor behållaren är kan du naturligtvis justera mängden lite grann. Nu tippar jag det på botten av soptunnan. Nu skakar jag soptunnan lite igen så att det blir jämnt fördelat och sedan kan jag lägga på sopsäckarna som vanligt. Bikarbonat i soptunnan gör att dåliga lukter binds direkt och att soporna inte stinker. Efter ett tag avtar dock effekten och du bör byta ut bikarbonatet. Det märks när soptunnan börjar stinka igen. Det är så enkelt att se till att din soptunna inte längre stinker, och allt tack vare en huskör. Titta gärna på videon som jag länkar till dig här. Efter att ha tittat på videon kommer du se på bomullspinnar på ett annat sätt. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.